recoger también sus propuestas de ajustes y cambios para lograr un nuevo, un mejor acuerdo de paz con las FARC. I ett tv-samtal i natt tillkännagav Colombias president Juan Manuel Santos att FARC-gerillan nu gått med på ett nytt fredsavtal med regeringen. De nya förhandlingarna har förts i Kubas huvudstad Havanna och det var också där det nya avtalet undertecknades. Både presidenten och chefsförhandlaren Humberto de la Calle beskriver det nya avtalet som bättre än det som undertecknades i september eftersom det löser en hel del av den kritik som riktats mot det tidigare avtalet. Det förra fredsavtalet förhandlades fram under 4 års tid men fick rivas upp efter att det colombianska folket röstat mot det i en folkomröstning i början av oktober. Sedan dess har båda parter fört samtal om ett nytt avtal för att få ett slut på det över 50 år långa inbördeskriget i landet. Landets president har under hösten fått Nobels fredspris för sitt arbete för fred i Colombia. Över 260 000 människor har dödats i konflikten. Och miljoner har tvingats fly.